Omgiven av de småländska skogarna är Anderstorp Raceway, som grundades redan på 60-talet, har några av de klassiska loppen kört som Svenska Grand Prix, Formel 1, Moto Grand Prix för att nämna några. Men nu ska banan få tjäna ett helt annat syfte. Idag kommer 8 stycken av Sveriges absolut skickligaste lastbilsförare att tävla i 3 specialframtagna grenar, där de slutligen kommer göra upp om vem som ska bli vinnare i Sverigefinalen på Volvo Trucks Driver Challenge. Vinnaren får också en startplats i världsfinalen. Martina Nilsson heter jag och är 25 år. Har kört i 6 år till hösten. Jag valde att bli lastbilschaufför för att det har alltid funnits i familjen. Mina styrkor är väl att jag är rätt så lugn. Jag har provat många olika fordonskombinationer. Jag heter Bert Johansson, fast kanske mest kallat för Knatte Johansson. Jag är 49 år och kört lastbil sedan jag var 19 år. En av mina styrkor hoppas jag är precisionskörningen. Eftersom jag kör timmer vardagligen så är vi på något vis utelämnade i skogen och är tvungna att lösa vardagen själva när vi är ensamma. Volvo Truck Driver Challenge består av 3 stycken delgrenar. Det är en som vi kallar för snåla, en som vi kallar för snurra och en som vi kallar för slingra. Och i snåla grenen, där kommer vi köra här ute på huvudbanan. Vi går ut väldigt mycket på att hålla nere bränsleförbrukningen, men ändå matchar emot en bra tid. Jag startar klockan när du startar motorn och samma sak jag stänger av klockan när du stänger av motorn. Japp. Jag tror det gick rätt så bra. Jag tyckte att jag körde mjukt, jag släppte gasen så ofta jag kunde och jag använde avgasbromsen när jag behövde bromsa och försökte köra så mjukt jag kunde. Jag tror jag har koll på regler. Ja. Sen vet jag inte om jag har koll på bränslet. Nej, det är också. Det har ni. Jag tyckte att det var jättesvårt. Hur det har gått vet jag givetvis inte än, men banan var inte så utrullningsbar som jag hade hoppat och trott. Men jag gjorde vad jag kunde i alla fall, så att jag får se hur långt det räcker. I den här grenen som heter snurra så går det bland annat ut på att man kommer köra in genom follan här, genom den här cirkeln. Och det trickiga här är att här ska du vända med fordonet inne i cirkeln utan att ha några koner. Sen ska du samma väg ut. Här gäller det att förarna är väldigt noga med sin uppmärksamhet, bra fokus i speglarna och bra koll på bilens längd och överhäng. Det var svårare att komma in där eller komma runt där inne. Det var nog svårt. Men jag vet inte om jag har träffat någon kona heller. Jag tyckte att snurratävlingen, det var svår och det var lite krångligt. Jag klarade den, men jag vet inte hur bra tidsmässigt det var. Det var inte helt enkelt. Det såg inte så svårt ut när man kom dit, men det blev rätt så knivigt sen. Här har vi stationen Slingra. Här kommer vi börja nere i startfållan, köra slalom genom konerna in i denna follan. När vi kommer hit så ska den köra fram mot den här stoppbarriären. Och man får inte köra på den, men man får inte heller stanna längre bak än 10 cm. När man har gjort det så ska du backa hela banan. I slingratävlingen så kände jag att det var viktigare att ta det lite försiktigt och inte köra på någonting utan att bara skynda mig fram. Jag har nog varit lite åt det mer försiktiga hållet och försökt att inte riva ner någonting. Slingra gick bra, kändes det som. Jag sa ju innan att manövern var kanske mer min grej än snåla, men sen när jag fick se stationerna och bilarna så tyckte jag väl att det hade varit godare med släp, men nu känner jag som jag har turen på min sida, så nu tror jag att jag får vara nöjd. Jag skulle vilja börja med att be följande 4 personer ta ett steg framåt. Viktor, Johan, Olivia och Stella. Ni har alla gjort ett fantastiskt dag. Men här slutar denna resan. Jag tycker vi avslutar med en applåd för er. Tackar. Ni har som sagt varit väldigt, väldigt jämnt. Ja, men jag ska börja med att be Konrad komma fram. Du har idag kört riktigt bra.
en tredje plats. Det är det. Pris och diplom till dig. Sen har vi andra platsen. Det är nämligen så här att mellan första och andra platsen är det exakt helt jämnt. Ni har båda landat på 34 poäng. Tidsdifferensen är 1,38 minuter. Så 1 minut och 38 sekunder, det är allt som skiljer. Så vi får be Tommy komma fram till en hedrande andra prisplats. Tack så mycket. Och slutlig vinnare är Bernt Knatte Johansson.